No hello, hello! Jag heter Johan Issup Kronberg och här ska vara dags igen för lite tisdags Hearthstone här på PGCL. Och idag då kommer vi att se Bengan mot Norwich. Norwich har blivit faktiskt streamad nu på senaste ganska många gånger för han råkar vara den som alltid sitter vid tid när det är Hearthstone på agendan. Men de som inte kan spela så gör det på en annan tidpunkt. Synd bara för dem så slipper de inte in på streamen. Men idag kommer vi säkert att se igen en väldigt jämn och bra matchar nu när Ungora-kortarna också har kommit ut. Och kan ta och se ett varv på tournaments. Det sitter ju No Rage för tillfället. Sitter ju på topp. Han har inte ännu förlorat en match. Och efter kommer ju förstås Koala Range, Bengan och Lindros hästen Pupu, Orkint och Brunis och då Korven som gav upp redan tidigare i den här turneringen. Brunis, vad jag fick höra, gav också en walkover idag. Så hans match kommer inte heller att spelas tyvärr. Men hoppeligen så spelar han ändå säsongen till slut och med resten av matcherna. Och de nya Ungora-kortena kan vi ju kasta oss in på en stund här och se på medan vi väntar nu på att matchen ska börja. Och här var då alla de som nu släpptes. Här är ju många av den här kortena har nu åkt in. Vissa kort finns i de flesta däckena när man ser i laddern och vissa av de här så spelas enbart i vissa klasses. Som till exempel Firefly ser man i många, sen igen en Injustice Elemental, så den spelas mycket i Rogue-däcken därför att Death Rattle ger nästan Doms Quest gratis. En gratis completion till Doms Quest om de bara har får det här Ingenious Elemental då dödat, så de får två likadana kort när Doms Quest sen igen går ut på att spela fyra likadana kort. Och ett annat roligt kort som Pyros har jag sett faktiskt några gånger. Själv tycker jag inte att det är kanske så bra, men det, man kan väl cykla det som det kallas till att du spelar ut det här kortet i väntan på att du vet att du kommer att få den tillbaka. Alltså du spelar en 2-mana 2-2 som dör, får du den till handen som en 6-mana 6-6 och när den sen igen dör så får du en 10-mana 10-10. Och där slutar då den Death Rattle. Sunkeeper Tarim, säkert ett av de bästa korten som kom till Paladin för tillfället, kan göra en riktigt bra omsvängning för att den eliminerar alla minions HP och sätter dem till 3 mot 3 och själv blir den på bordet som en 3-7, alltså den kräver minst 2 trades, minst 3 trades egentligen av de creatures som finns redan på bordet utan spells för att bli borttradad. Och nu börjar vi se No Rage och Bengan köra in i gamet så vi slipper också med dit. Se på det därför varför vi egentligen är här. Man kan se på kort som vi har redan sett, men någonting måste man göra för tidsfördriv. Och där ska vi swappa in. Och så får vi vara lite patient och vänta på nu att No Rage och Bengan hoppar in i spelet. Det är dock enda matchen nu som kommer att
spelas vid den här tidpunkten, så jag tror om det inte råkar sig att Lindros har kommit online efter den här matchen, så kan vi kanske hoppa in på Orkint och Lindros match, förutsagt då. De spelar den idag. Och med det kommando så får vi kasta in oss då på Hearthstone-matchen, och så får vi äntligen se vad Norwich och Bengan har valt som första deck att spela med. Och vid första matchen kommer vi att se en priest mot en druid. Och Bengan ser tydligen ut till och med att ha Fandral i sitt druiddeck. Så får vi se om vi hittar någon synergy med det. Kanske lite blandning mellan jades. Men det ser ut ändå att bygga på ett lite mer rampdeck. Och inte bara det här vanliga agro-druiddecket som vi har sett för det mesta nu på laddern. Elise the Trailblazer, en av de viktigare korten, speciellt i late game för priestar. En helt vanlig priest börjar med Northshire Cleric'en, förväntar sig lite card draw value från den, annars finns det inte så mycket att göra för en priest på turn 2 om det inte kommer minions på bordet. Och Bengan bestämmer sig för att inte låta den här Northshire Cleric'en bli på bordet. Risken är stor att den blir buffad upp, speciellt med två helt. Och ger card draw no rage, och då blir den ju direkt svårare att hantera. Nu fick han den ännu för 3 damage bort med en brat, så han bestämde sig för att det lättaste playen här och ta bort den med samma. Tror jag Bengan tänker inner weight coina ut en jade behemont, vilket annars skulle vara en helt bra plan, men dålig tur för Bengan, så sitter no rage på en shadow word pain i handen och han får bort den här 3-6an. Men förstås fick ju Bengan lite rampat upp sina jades, och här får han då en 2-2 till, så han är inte helt missnöjd av den där inner weight coin rampen. This jungle hides many secrets. Och här fick vi då ett kort som Norrid kanske skulle önska ha haft i början handen, tillika med sin Northshire Cleric, men det passar ju perfekt in nu också eftersom han fick rampat upp sin mana med en Wild Growth som han fick via Thoughtsteal från Bengans deck. Så Norwich ligger för tillfälle 2 mana framför. Eller förlåt, 1 mana, eftersom Bengan också rampade upp här tidigare. Tar bort lite target, så får den här clearen i stånd tack vare att han använde Potion of Madness där. Bengan sitter för tillfället med en kanske ganska svag hand så här mot borden som Norwich har fått ut redan. Det här är kanske den riktigt vanligaste borden du ser av en priest så här tidigt. Men Bengan får en riktigt bra board ut. Och det här, det forsar ju då no rage och öppna sin Ungaropack som han faktiskt fick med samma. Ungaropacken får du då alltså när du spelar Elise the Trailblazer, så shufflar den in i ditt deck en Ungaropack som kostar 2 mana, och det packet ger åt dig då 5 stycken random cards från Ungaro. Alltså 5 stycken random Ungaro-kort. Och det är ju ganska tur, han hade
21 kort så skulle han få just det kortet, så man kan ju säga att det var en ganska bra toppdäck i det här fallet när hans kort annars börjar minska i handen och han hade inte någon card draw heller. Det här var kanske ganska modigt av No Rage att byta sin hero power här, men han har väl förväntat sig att han behöver inga heal i den här matchen när han har fått en så stark board och motståndaren ligger bara på 3 kort i handen. Så nu kommer det lite kort från alla klasser ut och det är extremt svårt för Bengan att ens kunna förvänta sig vad som kommer att flyga ut i näst. Hur så kan han lite rampa upp när han, eftersom han har det här, Jaden har redan upprampade så sagt, så får han ändå lite motstånd ut på borden att han inte ligger helt krisligt till, men Orange kommer att få kort efter kort när han fick ut Lyrad Sunshard. Och den gör alltså varje gång han kastar en spell så addar Lyrad random pre-spell till hans hand. Och eftersom han har Radiant Elementalen ute så gör det hans spellskostare en mindre. Som gör att det är extremt lätt för Norwich att bara få fullt med random pre-spells hela handen full. Och där så Bengan att med den här takten så kommer inte det här spelet utan en riktigt bra toppdeck så kommer han aldrig att slippa ens tillbaka till det här spelet, så han bestämde sig för att ge upp spelet och vänta och hoppas på att antingen ha samma deck lite bättre draws nästa gång eller så tar han helt enkelt ett annat deck. Men Norwich Priest kommer vi inte att se numera i den här matchupen, eftersom han vann med den så får han inte välja den på nytt. Your soul shall be mine for Doomhammer. Och Bengan ser ut att antingen köra en Zoolock eller då kanske en Discardlock beroende på questet har ju ingen kört hittills, så inga någon nya quest-deck har vi inte ännu fått se. Firefly Coin Flame Elementalen. Säkert för att bygga upp borden här mot den här Possessed Villager. Dock Voidwalkern gör det inga allt för lätt för Norwich att cleara, men Bengan vet ju inte att Norwich sitter med en flametong på handen, så han får det här riktigt fint clearat med 2-3-2 på bordet. Knife Juggler. Han kan spela då Knife Juggler in i en elemental och hoppas på att han får jugglarna att träffa. Ena gick miss och där kommer andra. That's incredible. Lite dålig tur här på Knife Juggler. Det fanns alltså 33% chans att hitta och träffa rätt target 2 gånger. Vilken där han inte fick, men jag skulle inte säga att det är allt för dåligt heller av att Flame Tank Totemen tog två stycken juggles, för att nu är den då relativt lätt att cleara. Och han kommer här och försöka få ännu en juggle som går face. Så han lämnar faktiskt Manataiden uppe på bordet. Och det är någonting som man inte riktigt ser varje dag. Oftast vill folk ha bort den här Manataiden därför att den kommer ju kontinuerligt att pumpa kort in i motståndares hand. Men i och för sig som Warlock så har du ju Life Tap som du slipper. Inte för mig, men du slipper till samma nivå då. Och jag tror det är extremt viktigt för Bengan här att se till att han får många taps i början så han inte faller bort med pressuren här.
Jade Claws plockar upp kanske inte den bästa playen för tillfället. Men han bestämmer sig ändå för att spela Jade Claws och få ut den där 2-2an. Och clearar han bara. Okej, han försöker nu då nolla ut den här pressuren som Bengan har. Stoppa ut bordet, för det är ju det. Om du har en discard warlock och du inte får de korten du behöver, så kommer du att ligga ganska krisligt till. Och en 1-3 och en 2-5, riktigt bra att spela ut. Relativt svårt för No Rage att cleara det, förutsagt att han inte skulle ha en enda spell i handen, varav han har två. Slipper den här Darkshire Councilmannen och ligga länge på bordet, så kan den bli riktigt biffig. Demonfire spelat in då på Malchesars Imp. Firefly början. Samma som man kan se det här på ur två, en likadan, men nu har man det så här långt in på game, och ingen discard value fick han heller från den här Malchesar simpen. Det är det som du försöker alltid få, för varje gång du discardar ett kort så får du ett nytt kort. Aja åker in och får en 4-4 Jade bredvid sig. Och det här är en dålig situation för Benga att spela, när man spelar discard lock, när du har två kort och båda discardar. Så oavsett, du måste bara värdera vilken du vill spela. Doomgarden är förstås i det här skedet mycket mer av value än en Soulfire. Men att det är synd men sant, men skulle han ha haft sin Malchesars Imp ute där, så skulle han ju fått ett nytt kort när Doomgarden discarda Soulfire. Ett clear half an orange, vet att han får en 5-5 ut, direkt Aya dör, och nästa Jade kommer redan att vara en 6-6. Bengan toppdäckar en Revenious Thordax som han måste sacrificea då en minion för att få adapta två gånger. Windfury är väl en sak som man alltid tar, men frågan är, okej, det här var lite då, han skulle kanske önska sig mera en Stealth eller Divine Shield, eftersom den här Windfury attack minionen går inte att protectas på något sätt nu, så den kommer inte att överleva den här turen. Plus att Norris sitter med, på engelska sagt, shitloads with damage i handen. Och han bara sitter och väntar på att Hayamon är lethal, Hayamon är lethal. Spell damage totemen sätter han lite närmare nu. Men jag tror han ligger nu för tillfället på 21 damage. Så det är one of a lethal. Att jag tror inte att han hade faktiskt ens mana att spela alla kort på samma runda, så det kan vara att han hade lite under 21. Men lite hoppade inte. Och det var då 2-0 åt Norwich. Jag måste säga att vid det här laget har Norwich haft extremt bra draws i båda matcherna. Bengan kanske inte så. Redan i första matchen att han fick sin Ungoro pack och får fem stycken random kort, och en av dem är ännu en Priest Legendary som passar riktigt fint i hans deck, så kan man ju säga att det var en lite bra tur med i spelet där för Norwich. Så blir det intressant att se om Bengan böt deck igen, och han tar då sitt shaman-deck och ska spela mot Norwich, möjligtvis Freeze Mage.
No, nu har Norwich hit en bra början med ett freeze mage öppning hand kan man säga. Så Bengan sen igen har en relativt bra början, dock ingen early minion, vilket skulle ha underlättat saken lite. Jade class eller totem möjligtvis den här rundan, eller koina han till och med ut faktiskt sin Tar Creeper, kanske ännu. Ja, det finns många val, men jag tror Jade class är den klokaste valet vid det här, eftersom du får Jadena och pumpade en minion på. Men han bestämmer sig ändå för att använda Maelstrom Portal. Om han redan tänker på att det här är möjligtvis ett Freeze Mage deck, så vet han ju att han inte kommer att behöva desto mera AOE mot den här magen, eftersom det kommer inte att finnas minions. Men freezes kommer det sen igen, och Ice Blocks och barrier och allt annat sånt, så det kan vara svårt att få ut damage från borden i den här matchupen för Shaman. Och den här playen tycker jag om, bara för att jag tycker om Servant of Kalimos kort, annars också, det discoveren i den här metan är väldigt viktig. Till exempel där fick han ett starkt late game kort, vilket han kommer att behöva vid slutet, plus att Kalimos dessutom, så den kan ge åt dig, du får välja om du vill göra AOE med den mot motståndarmiljöns, eller om du vill deala face damage, du har olika alternativ, så den kan ge åt dig en finisher, plus att den ger en minion åt dig för 8 mana. Iceblock spelat med en Bloodmaid Talnus. Spelar den för att få lite extra card draw. Talnus har ingen annan verkan på bordet för tillfället åt Norwich, utan att han vill bara ha det där extra kortet från den, så han kan vara på säkra sidan att han kan hela tiden deala med det som Bengan kastar ut. Primordial Glyph är väldigt bra mage-kort för tillfället. Du får alltså välja discover en spell och reducera dens kost med 2. Vilket kan ge dig extremt bra tillfällen av att du kastar en 2-mana spell och får discovera en random, eller discovera mellan 3 spells, vad du sen råkar behöva till den situationen, och den kostar ännu 2 mindre. What to do? Medivhs Wallet som bara fungerar då när man kontrollerar en secret. Dock bra kort att spela i Freeze Mage om du sätter ut din Ice Block tidigt, för då har du hela spelet igenom högst troligen, ända tills den blir då poppad, så har du secreten uppe och dina Medivhs Wallet då prockar oavsett när du drar dem. Spell Damage Totemen fick bra value där, behövde inte vänta på någon high roll av Lightning Stormen. Fick en nice clear och lite ut på bordet. Blizzard tror jag. Och Norwich är helt nöjd att se vid det här laget. Och en Alexstrasza så här tidigt. Det betyder egentligen bara på det att eftersom Norwich har Archmage Antonidas i handen, så försöker han få de här fireballsarna nu snabbt fram i handen. Och eftersom Bengan högst troligen inte spelar allt för mycket heals i hans deck, så och Norwich ligger med en Ice Block som ligger ovanför huvudet och en i handen ännu, så han vet att han kommer att överleva och få pumpat ut i alla fall det här några fireballs. Där fick han då första. Antonidas fungerar ju så att varje gång du kastar en spell så får du en fireball i din hand. Sitter Bengan och funderar att kan han deala med den här Antonidasen, han skulle helst vilja ha ut den. Men det
finns faktiskt inte damage tillräckligt i Bengans hand för att ta bort den. Så han måste tyvärr överlåta nu 3 stycken fireballs. I värsta fall till Norwich hand som betyder 18 damage. Men han kan dock kasta bara 2 stycken per tur. På det här sättet nästan säkraste spelet. Spela fireball i face och blizzarda den här boarden. Han slipper inte att attacka. Hade inget svar till Anton Aidas förra turen. Så han förväntar sig att det inte finns den här turen heller. Och jag har den där har jag faktiskt inte själv sett att det finns en 12 HPs heal i Kalimos. Och det var ju faktiskt bra för han att få det ut nu. För att nu ser det här spelet igen helt annat ut, annat än att Norwich har en hel karavan med fireballs i handen, så han kan ju bara stå och spotta ut dem här ända tills Anton Aidas faller bort. Oh, face is the place. Iceblock sitter uppe. Det är bara att låta här ryka. Nu finns det 2 fireballs kvar till nästa tur, vilket är 12 damage. Nu ser inte i alla fall jag någon heal mera i Bengans deck, så han nu bara sätter ut allt vad han kan, men han har ju sitt redan från Anton Aida, så att no rage har mer om inte tillräckligt med fireballs i handen. Och jag måste säga att det var helt bra spelat av no rage där, få ut den där tidiga isblocken och bara pumpa in damage i den här shamanen, för han visste att så länge han freezar boarden så finns det bara lavabörstar och sånt som kan komma i ansiktet, och de spelar man inte tomt bara för att dra ner på motståndarens HP. Så det här var ju en rak seger åt Norwich med 3-0. Var inte så mycket questions about det. Och det här han. För tillfället då, Norwich fortsätter att vara undefeated. Kuala Range ligger på andra plats för tillfället med 4 vinster, 3 förluster. Bengan med nu då 4 vinster, 3 förluster. Lindros med 4 vinster, 2 förluster. Och hästen Pupu med 2 vinster, 3 förluster. Orkint med 2-2, han har dock inte spelat 2 matcher i alla fall, som han nu inte har gett ännu, vad jag har märkt i alla fall, resultaten för. Och Brunis då, som pratar om att han skulle walkovera dagens match, vet dock inte hur det kommer att gå i fortsättningen, men hoppas nu att han kommer att hitta in sig tillbaka. Bengan går som för korven, att man får hoppa ut från Hearthstonen och sen börjar man ändå tänka lite efteråt att om man skulle ha ändå varit med. Förut sagt, man sitter varje dag nästan spelar Hearthstone, så lika bra kanske man skulle kunna vara med i lite competition då. Men ja, jag kan snabbt ta och se ännu om vi har någon annan match som skulle vara på gång, så kan vi ju hoppa in där och se det. Alltså Orkint mot, nej, det är hästen Pupu mot Brunis och Orkint mot Lindros. Men det ser inte ut att Lindros i alla fall är online. Och Brunis då gav bort walkover, så det ser nog dåligt ut att bli någon andra match. Så gick hej då. Det var 3-0 rak seger. Inte kanske nu riktigt det man förväntar sig på det. Jag skulle kanske vilja sitta en 3-2 igen med 5 matcher, men alltid kan det inte gå så i Hearthstone. Jag tackar för min del igen för den här tisdagen. Nästa vecka tisdag igen Hearthstone på agendan. Glöm inte att hoppa in och se på Counter-Strike torsdag. Måke på nya konfen som kastar där. Annars så syns vi igen nästa vecka tisdag.
Hej, hej.